sent, få frisk vård. Ha det rent, slippa jobba på akord. Gå på rast, få höjd lön. Surfa runt, köpa fika, bröd. Får jag gå hem, är inte kry. Jag är hustig och full med slem. Huvudvärk och snuvig. Vad säger chefen? Nej, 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 nej. Vad säger chefen? Aldrig någonsin, det kan du glömma. Aldrig någonsin, det kan du glömma. Aldrig någonsin, nej. Vad säger chefen? Eget rum, firma, bil. Tar lång lunch, gärna något med stil. Börjar sent, är min förmån. Flexar fritt, drar tidigt härifrån. 45, semesterdag. Ja, jag har ju kompdagar kvar. Mitt kontor är min borg, är min borg. Kom in till chefen. Visa kort till företagslunch. Visa kort till företagslunch. Ding, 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 ding. Kom in till chefen. En stor stark till företagsbrunch. Ding. En stor stark till företagsbrunch. Ding. Pa, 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 pa. Ding, ding. Kom in till chefen. Randig slips, grå kostym. Svarta skor, jättedyr parfym. MacBook Air, BMW X5. Alla tillbehör, ett slott till hem. Jag är på topp, rör mig ej. Det finns skillnad på dig och mig. Vem tror du att du är? Pappa!